Varsågod. Tack för ordet. Min fråga går till statsrådet Per Bolund. Allmännyttan har hittills varit kommunala bostadsföretag med uppgift att tillhandahålla hyreslägenheter för alla landets invånare. Lägenheterna har tilldelats via en kommunal bostadskö där kommunernas socialförvaltning fått tillhandahålla ett mindre antal. Detta fungerade väl fram till 2000-talet då den utomeuropeiska invandringen tog fart och en ny grupp behövde försörjas med bostäder. En grupp som själva inte hade de ekonomiska medlen för detta. Sedan millenniumskiftet har 2 miljoner uppehållstillstånd delats ut och bostadssituationen i många av landets kommuner är nu mycket svår. Företrädare för den av regeringen tillsatta utredningen, en socialt hållbar bostadsförsörjning, intervjuades i Sveriges Television nyligen och resonerade då kring att fördela allmännyttans lägenheter efter behov istället efter kötid. Anser även ministern att allmännyttan i större utsträckning idag bör fördela sina lägenheter efter behov snarare än efter kötid? Tack. Tack så mycket, statsrådet Per Bolund, Miljöpartiet. Varsågod. Tack så mycket, fru talman, och tack Mikael Strandberg för en angelägen fråga. Och bostadsmarknadens funktion är ju såklart avgörande för väldigt mycket i Sverige. För att vi ska ha en fungerande arbetsmarknad, för att man ska kunna söka sig till den utbildning man vill ha, för att vi ska ha en fungerande ekonomi. Och därför är jag också väldigt glad över att regeringen har gjort stora insatser för att få en bättre fungerande bostadsmarknad. Inte minst genom det stora investeringsstöd som vi nu ger och som gör att vi också har ett faktiskt byggande som ligger på historiskt väldigt höga nivåer i dagsläget. Och till skillnad från hur det var under den förra moderatledda regeringen så har vi nu också ett byggande som ligger över befolkningstillväxten. Så vi börjar steg för steg att få en bättre situation på bostadsmarknaden. Sen är det självklart så att vi också har stora utmaningar med befolkningsgrupper som har svårt att ta sig in på den ordinarie bostadsmarknaden. Och där måste vi göra ytterligare insatser. En sån är att vi nu har riktat investeringsstöden till just de grupperna så att var åttonde lägenhet ska gå till en ung person eller till kommunerna för att kunna fylla sociala behov. Men vi är beredda att göra mer. Men utredningen kommer titta vidare på de här frågorna. Tack så mycket. Mikael Strandman, varsågod. Tack för ordet. Finns det då en risk för att incitamentet hos kommunerna att bygga hyresrätter minskar om de vet att de här inte kommer att gå till folk som normalt kanske är inom arbetsmarknaden och så, utan att det istället tilldelas folk som lever på försörjningsstöd och så, att det finns risk för att det här blir stora utanförskapsområden? Tack. Tack så mycket, statsrådet Per Bolund. Varsågod. Tack fru talman och tack. Jag delar absolut inte den bedömningen, utan tvärtom så ser jag att det finns ett stort engagemang hos kommunerna och även hos allmännyttan att också se till de sociala behoven som finns i vårt samhälle. Och det är ju helt fel som Mikael Strandman gjorde inledningsvis att hänvisa bostadsbristen till att det har att göra med migration, utan tvärtom så vet vi ju som har varit med länge i den här debatten att vi har haft utmaningar på bostadsmarknaden under lång tid och det är utmaningar som vi behöver lösa men som beror på att man också har byggt alldeles för lite under för lång tid och nu är kommunerna uppe på en helt annan nivå och det är jag glad för.